Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Thief Simulator 2. Idag hörni, så ska vi fortsätta med Main Story. Vi ska ta oss till 203, jag tror de heter Daltons, och ska vi ta all loot och göra alla missions. Och looten, det var det som vi låste upp i förra avsnittet. En 5-tums TV, det låter ganska litet. Jag tror det saknas en nolla. Och sen har vi en gammal videospelare och så har vi en dator. Och sen ska vi ta och plantera, inte plantera, vi ska ta och lägga någon lapp utan att bli upptäckt. Och jag har parkerat bilen här. Jag har gjort lite saker mellan avsnitten, varit på hus och sånt som jag tänker, alltså på Madison Street. Så jag har fått har ganska mycket pengar, just nu har jag inga pengar på mig. Kamera. Där har vi. Yes, den går att öppna. Nej, så där. Vi använder den här. Och ser om det finns security. Det finns två. Det finns security panel och så finns det. Ursäkta. Nu gör vi så här. Vi tar och chatta på med den här först, va. Det blir inget bra. Vi tar. Så. Kameror, den tar vi också. Alltså den här datorn är så sjukt bra. Det är så smidigt att ha den datorn. Det känns nästan lite grann som att det är att fuska att använda den här datorn. Men. Skräp. Vart var den någonstans? Jo, det känns nästan som att det är lite grann att fuska. Men jag har ju samtidigt köpt den. För dyra pengar. Köpt för dyra pengar. Är det någon som är hemma eller? Vad ska vi ha? Någon ligger och sover. Det är stängt där. Den här stegen. Där kan man klättra. Den här stegen kändes ju väldigt, väldigt lämplig för mig. Men kolla, vi har ju en grej här vi kan göra direkt. Vad är det? Plant evidence. Ja, det var ju inte speciellt svårt. Hur är det någon som ligger där och sover? Går det ut? Och så har vi en vovve och så har vi en till person. Det kan vara bra för mig. Ja, absolut. Dator, let's go. Den tar jag. Alltså, om ni bara kan hålla det där på nedanvåningen, det blir perfekt för mig. Datorn får vara där. Den där tar vi, gröna vasen. Här ska vi kolla. Nej, fel där. Vänta. Futuristisk. Aha! Museumsgrejen, den kunde jag ta nu. Då behöver jag inte köpa den, för den kan man köpa. Då behöver jag inte slänga pengar på det. Det är perfekt. Vad har... Den där ska vi ha. Den är ganska dyr. Den tar vi. En abstrakt tavla. Den tar vi också. Ja, vi tar alltihopa. Där tar vi. Och så var med. Och kolla! Ett piano. Med en keyboard. Den ska vi ha. Vad har vi här då? Får någon tre cabinet key. Den tar vi också. Den tar vi. Nu är det rött. Nu är jag fullastad. Men pengar har jag alltid plats för. Och den där kan jag också ta. Jag tror att jag behöver... Vad är det jag har kvar att göra? Det är TV. Camcorder. TV och camcorder. Men vad finns det här? Här inne. What is this? Ja, det var toaletten. Kolla. Den. Lätt att jag tar det här. Alltså jag får ju vara här uppe helt själv. Det är ingen som kommer hit och grejer. Kan man ta den där? Japp. Det här är fel TV i och för sig, men det gör ingenting.
Så. Oj. Vad hände med den TV:n? Den hamnade nere. Vänta. Jag ser. Boven är på väg hit. Så. Oh god. Nu har jag missat en TV. Men jag är fortfarande fullt i ryggsäcken. Ja, den är på väg dit. Men då kan jag ju faktiskt ta och... då kan jag ta och marka den boven. Då kan jag marka boven. Mellan avsnitten så då hittade jag en sån här 3D-printer. Så den har jag tagit. Jag har tagit en 3D-printer. Nu ska jag se här. Vi ska gå på loot. Och så tar vi och skickar över allt sånt här som jag inte behöver på mig just nu. Så. Oh wow. Jag har ju ett... Jag har ju ingenting på fickan. Det är perfekt. Hur länge är Bovelina där då? Hur länge är Bovelina där? Bella. Back garden. Front garden. Kan jag ta mig in här då? Mikrokamera. Vänta, va? Kan jag inte ta mig in på framsidan? Är det ett skämt? Du, det här. Och då stopp. Sluta. Ja. Nu hoppar upp här. Åh nej, det här kanske var jättedumt. Det här var nog jättedumt. Oh snap, jag är boven på väg. Nej, det var han inte. Han höll bara flytta på sig. Jesus Christ. Där ska vi ha. Oj, det var dumt. Vem hörde mig? Det var boven. Men det gör i och för sig ingenting om boven hörde mig. Jag kan bara gå den här vägen. Så kan jag gå in här. Tänker jag. Nu har vi dig där nere. Och så har vi dig där. Vad tänkte jag med det här? Oh, snap! Ska du bara gå iväg? Du driver med mig. Hur tur kan jag ha? Nej. Vänta. Går ni iväg? Oh god. Här är camcorder. Lämnade nyckeln där uppe. Okej, ja, det spelar ingen roll vad du säger, för jag har redan fått nyckeln. Råbra. Ska Boven in? Nej, Boven ska inte ens in heller. Driver du med mig? Ah, skräp. Dumt. Vad är här inne då? Här är vi. Dator, den. Bort. Väck. Sen ska vi ha datorn. Printer. Det är den där tvn där som är absolut viktigast. Tar jag mig ut? Nej. Jag tar mig inte ut. Jag måste gå den här vägen. Eller så är det bara det att jag är stressad och inte ser rätt väg. Jag känner mig lite stressad. Vi har en klocka där. Alltså den. Jag kan plocka på mig lite fler saker. Har vi några fler saker här som jag kan plocka på mig? En skateboard. Den tar vi. Och den. Nej. Elias, jag vill inte ha den. Jag hade någonting mer här, va? Alltså kommer det komma hem? Är det ingen som kommer komma hem? Hur sjukt är inte det här? Här är det en mikro. Den tar vi. Ja! Den kaffemaskinen som jag behöver. Exakt den kaffemaskinen som jag behöver. Det här är ju fantastiskt. Jag har fått jättemycket saker. Massvis med saker. Det här är ju jättebra. Och ingen är hemma. Och, alltså vad himla sjukt. TVn är viktigast. Jag måste få med mig TVn. Och Woven, den ser mig inte.
ser vi inte där. Så. Och så öppnar vi försiktigt. Splank. Och det var jättebra att tvn hamnade där. Och så har vi en dator där uppe. Det blir perfekt. Jag måste stänga den där. Jag hör att det är någon som kommer där och går. Kommer de bara, hallå där, vad håller du på med? Håller du på att sno grejer? Nej, det gör jag inte. Det är långtidslån här. Långtidslån, fattar du väl? Så. Det här gick så bra. Så bra. Över förväntan. Över förväntan. Helt fantastic. Jag tror att jag hämtar bilen faktiskt. Det är lika bra att hämta bilen och köra hit. Annars måste jag springa fram och tillbaka flera gånger. Det är dumt. Det orkar inte jag. Jag har inte orkat för det. Det finns ett frågetecken där på minimappen också. Det måste vara någon låda. Vi ska ta och kolla vad som finns i lådan. Lådan sån. Det är också viktigt. Se där ja! Gnälla nu. Hur har du parkerat egentligen? Jag parkerar exakt hur jag vill. Det finns ingenting som du kan säga om det. Så, där. Så. Den. Blätt. Den. Blätt. Den. Blätt. Och så ska vi ta appen här. Vi ska ta och... Loot, vad väger mest? 5 kilo. Nej, jag måste lägga in någonting mer. Loot, 4 kilo. Nej, jag kan inte lägga in något mer. Okej. Okay. Men då kan jag ändå springa lite grann och så kan vi glo. Där. Där fanns det en låda. Vad döljs i lådan? Det är en lapp. Vänta. Jag stal min vänns konsol. Okej. Okay. Fanns någon mer? Nej. Det var konstigt. Det var konstigt. Alrighty. Let's go. Let's go, Joey. Nu ska vi ta och sälja det här. Nu har jag gjort allting. Jag har gjort alla saker. Jag har tagit all loot som jag skulle ta. Wow. Okej, okay, det var den här rögen. Den där ATM den kan jag ta och öppna igen. Jag kan ta och öppna ATM igen. Nu ska vi se här. Loot. Vi gör så här. Vi plockar den. Nej, jag kan inte sätta den. Sådär. Och så plockar vi över alla de här sakerna som vi kan. Så. Och så tar vi med oss den. Den 3D-printen kommer jag behålla. Are you crazy? Ja. Jag kommer behålla den här 3D-printen tills jag kanske behöver sälja en sån dyrt. Tänker jag. Så tänker jag faktiskt. Kan vi bara öppna upp den här? För jag ser lite bättre. Det är alldeles för mörkt här. Den ska vi ha. Den här ska vi ha. Så. Nu har jag 1110 kronor. Eller dollar på mig. 1110. Hur mycket... För nu är jag har bara plockat saker från det här stället. Hur mycket kommer jag då att kunna sälja för? Ingenting där grönt som vi behöver. Sälj alltihop. 1110, det är ju... Det måste ju vara pengarna som jag hittade där inne. Nu har jag 14 000. Jag har 14 000. What? Loot. Det där... Maskinen, den ska... Vänta. Futuristisk museum plan. Men det behöver jag ha i mitt inventory. Den kan jag inte sälja den. Det står väl ingenting om... Nej. Och så säljer vi allting. Hur mycket pengar får jag nu? Ja, men vänta nu. Ja, tusen dollar måste jag ha fått för att jag avslutade ett uppdrag. Så 16 000... Nej, 15 900 hittade jag i prylar. Där, om jag inte fick några mer pengar för någonting. Negus Coffee Maker, den ska vi ha där. Och... Är jag inte klar nu? Daltons. Loot.
mission. Ja, jag är väl klar. Okej. Yes. I can whisper some good words to the boss so he doesn't hang you once you pay your debt. I have a request. Get to 113 and disable a security panel for cameras. Then snap me a few photos around the house. Okej. Vad intressant att vi ska ta oss till 113. Nu kan man fråga sig varför det är intressant. Ja, det är ju faktiskt så här att jag har ju varit i 113 och tagit allting, för jag trodde att 113, ja, men det är bara en sån här sidegrej som man kan göra om man behöver hitta fler prylar. Uppenbarligen varit så. Jag har ju varit på 113. Jag har ju varit där. Men det gör ingenting. Det gör ingenting. Vi åker dit nu och så tar vi lite foton. Jag har nog skannat. Vänta nu. Vi är ju på natten. De ska ju snart gå och lägga sig och sova. Det här är ju så himla perfekt. All right. Nej, drönaren behöver vi inte ha. Vi ska ha den här. Det är tre saker som vi ska hacka. Nej, fel. Så. Den. Och så Windows Security Panel. Jag tror att ni ska gå och lägga er snart. Jag tror att det är bäst för er. Då behöver ni inte se vad jag har tänkt att göra. Ni kommer inte tycka om det. Så där. Och sen har vi garage. Yes, vi har garaget också. Perfekt. Det här var lite synd att jag var så övervänt och gick och gjorde det här mellan avsnitten. Men det var för att jag ville ha ännu mer pengar. Jag var så taggad. Jag ville ha ännu mer pengar. Jag var så taggad. Du kommer inte se mig om jag går in här. Nej, det gör du inte, för du sitter i köket. Sen kommer ni gå och lägga och sova. Nu ska jag så här. Vi ska ta och pjonk. Fotografera där. Jättebra. Jag kan inte ta mig upp där. Ni kommer snart att gå och lägga er. Däremot så kanske... Jag kanske hinner ta ett foto. Måste jag göra så här. Vänta. En, två. Det ska vara tre stycken. Vart är den tredje? Garage. Window alarm. Just det. Nu höll jag på att göra en tabbe. Jag måste ta och fixa alarmet på fönstren. Ta mig inte in där. Däremot så tar jag mig in här. Jag hinner fotografera där inne. Så hinner ta mig in och ta mig ut. Ta bort den där. Så öppnar vi här. Ta mig in. Så. Fotografera. Har vi någonting här som jag vill ha? Vas. Nej, den där kan inte jag ta. Det fanns en kandelabel där, men vi struntade den. Nu ska ni ändå gå och lägga er och sova alldeles strax. Nej! Åh, skräp. Jag råkade hoppa ner. Men det gör nog ingenting, tror jag. Jag tror inte att det gör någonting, för att medan ni är där så kan jag göra så här. Och så kan jag bara ta och ställa mig här. Fotografera där. Och så är vi klar. Get home. Ja, då fick det där bli en liten snabbis. Det som var ganska nice, det var det, här i garaget. Så tyvärr så fanns det ingen bil där. Men däremot så fanns det en sånt här skill point. Och varför har jag inte tagit det? Varför har jag inte? För jag har ju tre special points nu. Så det betyder att jag kan... Den där kan jag ta. De som är nedknockade. Eller de som ska sova. De sover längre. Så den är ganska, ganska bra. Jag tror att vi tar den. Och sen så kan jag springa snabbare. Och så kan jag springa snabbare. Och frågan är hur mycket snabbare springer jag nu. Jag vet inte om jag springer så mycket snabbare. Alltså... Jag upplever inte att jag springer något hemskt mycket snabbare. Men jag kan springa mig utan att tappa stamina. Det är i och för sig bra. Inte för att jag har sprungit så mycket. Men vi åker hem. Vi åker hem, va? Gänget. Så, det var en konstig backning det där. Ja, jag tänker, jag orkar inte. Däremot det här huset. Det här huset har jag lämnat. 114. Jag har inte varit här inne. Det finns saker att göra här. Och
Så det ska vi göra under ett avsnitt. Frågan är, hinner vi kanske kika lite grann på det? Beror på vad jag får för huvuduppdrag nu. Nu har jag gjort två uppdrag. Det har gått ganska snabbt. Det sista uppdraget gick ju väldigt fort eftersom att jag redan var där. Lite klantet av mig att göra det mellan avsnitten. Jag var tacksam. Great job. You may actually survive this. I'd get some rest if I were you though. Something big is coming. Oj, någonting stort. Go to sleep. Ska jag bara lägga och sova? Jaha. Microwave. De här kan vi ju göra oss av med. Där. Nej. Coffee machine. Nails coffee machine. Då kan vi sälja den. Alltså jag har ju nästan gjort hela Kitchen Black Bay Electric. Det är monitor, keyboard och mouse. Men alltså, vad är det för speciellt med dem? Presidentstelefon. Antikt horn. Var hittar de här grejerna? Jag kommer hitta en vintage GT och sen Thunderdrive spår. Alltså jag vet inte riktigt vad det där är. Ja. Vad var det här till för bil? Jag vet inte. Men det är coola. Coola fälgar. Ja. Okej, okay, ja, vi ska nanna kudde. Go to sleep. Det ska jag göra där. Men vi har ju ett inventory som är fullt. Coffee machine. Black coffee machines. Kanske ska hitta fler sådana där. Jag vet inte riktigt. I don't know. Sell all. Vi säljer de här. Alltså jag får ju löjligt med pengar. 22 900 kronor. Alltså 22 900. Och så Dark Bank. Där har jag 137 000. Om jag bara såhär deposit alltihop. Pang boom. 159 000. Alltså jag har så mycket pengar. Jag har så mycket pengar att jag kan ju köpa allt nu. Jag kan ju köpa allt. Dogmeat 2. Jag behöver ha en till Dogmeat. Tror jag. Tranquilizer gun. Tranquilizer dart. Gun kostar 21 000. Det är bra. Neonbots drone. Den kostar... Nu har det blivit billigare för att jag har ju gjort... jag har fått rabatter och sånt där. Quiet shoes. 49 000. Ski mask. Alltså grejen är den att jag... Alltså de här bootsen. Jag vet inte riktigt om jag vill köpa dem. Thief contract. Har något spännande kontrakt. Clown mask. 116. Är ju polisstationen. Aha. Plague doctor mask. 204. Creepy mask. Varför är det så mycket creepy grejer för? Varför är det så mycket creepy saker för? Här har jag ju då fått 20% lower steel gear price. Jag har en sån här kvar och det är att jag måste vänta 30 in-game days. Då kan jag car upgrades och paint. Det kostar 50. Jaha, då är jag egentligen slösa massa pengar på det. Vi sover. Ska jag sova? Sleep. Nähä, var ska jag sova till? Klockan 6 på morgonen. Vi sover till 6 på morgonen. Så. Ja. Okej, vad händer där? You need to go to 202 and steal the bank construction plan. The guy works at the bank, so he should have it all. You'll need the laptop to get onto the property. They're pretty well protected. Mm-hmm. Use the hacking laptop to hack the front gate security panel. Otherwise, you won't get in. Be careful. Bring a baton for guards, just in case. Okay. Buy a hacking laptop. We'll need it for sure. I think I need a gun. What? Okej, 202. Det där låter som ett uppdrag som kommer ta lite tid. Så det måste vi ta i så fall i nästa del. Det som är... Åh! Oh! Central Bank. Så det kommer bli en heist efter det. Och då behöver vi ha Tranquilizer Gun. No way. Det var coolt. Futuristiskt museum. Den kan vi göra. Devil's Lair. Jag har inte varit i Devil's Lair. Eller jag gick aldrig tillbaka. Det är ju någonting här. Den där påsen eller lådan.
jag har inte bemännat mig om att gå tillbaka och leta efter den här lådan, så att jag tror jag struntar i det. Jag struntar i det. Jaha, ja, men då tror jag nästan att vi då avslutar väl, så fortsätter vi då i nästa del. Då ska vi ta oss till 202. Vi ska ta ritningen till banken. Det kommer bli awesome. Ja, vi säger så. Vi avslutar här och så ses vi i nästa del. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort med, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du inte gör det, givetvis. Så ses vi i nästa video. Till nästa gång. Jag som tack.